176. Idag återgår vi till den vanliga kontorsvanan. Vi provar två choklader. Den här gången är två smaksatta. Det ena är Kaleb. Vad var det nu? Jag kommer inte ihåg detta. EU, vadå EU? Det måste vara gjort någonstans, inte EU. Estland. Och en Polen. Kaleb från Estland med 65% kakao med körsbär i. Och Solo från Amadeo, Solo från Polen med 28% kakao med kokos i. 28%. Okej. 56% med körsbär i. 28% med kokos i. Första dagen av våren är här. Det är nämligen plusgrader ute bort till 10-12. Solen bara har dykt fram. Det är nästan så jag ser att det gröna vill komma fram. Och jag vill passa på att göra lite reklam. Har du sett? En bok skriven av mig och en kollega till mig. Det handlar om egentligen hur det är att bli chef i en kommun. Vad händer? Vad är egentligen som är the big deal? Ja, 17 kapitel talar om det. Nej, 16 kapitel, ursäkta mig. 16 kapitel talar om det lite grann. Allt ifrån arbetsrätt till vad kul det är att vara chef. Och man måste komma ihåg att man inte är så omtyckt om man är chef. Snygg. Trevlig. Kan rekommenderas. Kontakta Karlstad kommun om ni är intresserade av att köpa några ex. Kan vara bra att ge till chef. Ja, då kör vi. Solo från Polen. 28% kakao, 2% kakao för lite för att det kallas kakao tycker jag. 15% kokos i den här. Så nästan hälften av detta är då någonting annat än choklad. Ja, mer än hälften. 75% är någonting annat än choklad. När jag öppnar upp den känner jag direkt en doft. Det doftar lite kokos, det doftar oerhört mycket socker. Men vi tittar på den, den är väldigt ljus. Detta är inte ens en mjölkchoklad, detta är en chokladmjölk, höll jag på att säga. Det ser ut som, ja, som man har stelnat av vanlig sån här O'boy. Så ser det ut faktiskt, så ljus är den. Och då menar jag inte att man har tagit mycket O'boy, man har tagit lite O'boy i mjölken. Om vi luktar på den så luktar det kokos. Det luktar den här välanvända kokosen som finns i Choco, eller nej, vad heter de? Jag har glömt bort vad de heter. Nu, min huvud har inte varit med mig de senaste veckorna. Det ligger någonstans vid sidan om. Jag tog av det och skruvar bort det. Ja, luktar kokos och det är en fet känsla när man tar i den. Det finns inte tillstymmelse till choklad. Och det är väldigt kladdigt, fett ytskiktigt här med choklad. Så vi tar och provar den. Knaster. Finns en liten mjölksmak, det finns rätt så mycket torr kokosmak. Om ni har kokosflingor hemma, låt dem ligga framme i 2 veckor så de blir lite torra. Häll sen ner lika mycket socker som kokosflingor. Häll sen över lite varm O'boy. Låt det där sen stelna snabbt. Och ät det så har ni den här smaken. 0 poäng av 10. Ingen chokladsmak, bara socker, lite mjölk och massa torr kokos. Värdelöst. Kan inte kallas choklad. Om man gillar kokos och socker och den sötman så fungerar det här som godis. Inga problem. Men det var inte choklad. Vi går vidare till Kaleb. 56% kakao. Och så finns det en massa annat också. Det finns kakaopulver, kakaomassa, socker, 6,5% körsbär, äppelpuré, fruktsyrap, ris,
mjöl, vegetabiliskt fett, gelé, syresreglerande medel. Oj, det var mycket där. Jag tar upp den, ser jag. Mycket mörkare, 56% kakao i alla fall. Mörkt, brun. Doftar härifrån, doftar sån här kemisk körsbärsdoft. Och ni vet, det finns i vissa såna här produkter. Här är det otroligt stark sån doft. Vi tar och doftar lite närmare på den, så vi hittar någon chokladdoft också. Nej, det här är som man har köpt balsam eller någon shampoo med körsbärsdoft alltså. Det är otroligt. Jag känner ingen... Den är parfymerad utan dess like. Och det täcker all eventuell chokladdoft. Möjligtvis jag kan känna lite av den här torra papperschokladpulverdoften. Men det är så otroligt parfymerat. Vi tar och smakar. Bra kaffe och chokladsmak i chokladen från början. Lite torr, lite lätt bitter. Som 56% i choklad ska vara. Men körsbären inuti är som parfymerade, torkade russin. Och då är de parfymerade med någon körsbärsdoft. Och det är ju antagligen, det är 16% körsbär, så då är antagligen torkade körsbär igen. Men blir det sån fantastiskt parfymerad doft av det? Och fantastiskt menar jag inte bra fantastiskt, utan otroligt stark. Och frukten bär med sig en, utöver den här parfymerade smaken, också en syrlighet. Men den är inte riktigt i balans med chokladen. Så att de här står på tvärs emot varandra. Och syrligheten har nästan en liten bäska som är tvärt emot den bäska, bittra, goda chokladsmaken. Och som sagt var, den parfymen där går upp i näsan, går upp i hjärnan på en. Tur man inte är allergiker. Har man fått käka histamin. Chokladen känns okej, men när den har smält bort så har du bara en otroligt stark parfymerad körsbärs. Frukt i munnen, och den är lite syrig men mest bäsk. Av den icke-goda bäska sorten. Så den får 2 av 10. Tack vare att chokladen ändå hade lite struktur och lite kaffekaka och så. Som sagt var, jag betygsätter de här utifrån choklad. Ingenting annat. Som godis kanske människor kommer att tycka att det här är fantastiskt gott och bara knapra i sig. Men om man vill ha choklad så är sån här choklad kanske inte min trevligaste produkt. Jag kommer inte att rekommendera att någon köper det här. Men å andra sidan, det är inte så många som tittar, så vem bryr sig? De här leverantörerna behöver inte vara rädda. Då ska ni ha en bra fortsatt vecka. Och sen så syns vi väl nästa måndag. Hej!